Vi kommer inom kort ha många fler drönare i luften än vad vi har idag, som förhoppningsvis kommer skapa olika sorters nytta. Många av de här drönarna kommer inte ha en fjärrpilot på marken som ständigt har ögonen på dem. Hur säkerställer då samhället att de här drönarna inte kommer kollidera med varandra så att man riskerar att få en drönare i huvudet eller kollidera med andra flygplan? Samtidigt som att det inte blir för dyrt och krångligt att etablera nya drönartjänster. Det kommer vi prata om idag. Häng med! Jag heter Johan och den här kanalen handlar om regionalt elflyg, eVTOL och drönare. Och i den här videon så kommer jag ge en översikt över säkerhetsarbete och flygledning när det handlar om det snabbt växande antalet drönare i luften. Det är ett ganska snårigt område och det kan bli en något tröttsam video, men om du vill få en snabb översikt över det här ämnet så kanske det kan vara värt att titta på. Låt oss börja med att titta på själva drönarna. Drönare delas in i olika klasser inom EU beroende på vilken risk de anses ha, från C0 till C6. Här är en förenklad sammanfattning av vad de olika klasserna innebär. Det ingår mer grejer, kolla på Transportstyrelsens hemsida för att få alla detaljer. C0 innebär max 250 grams vikt, max 19 meter per sekund i hastighet, max 120 meters höjd över marken och den ska ha eldrift. C1 innebär max 900 grams vikt, max 19 meter per sekund i hastighet, max 80 joule energi vid kollision, max 120 meters höjd över marken, fjärridentifiering, geomedvetenhet och den ska ha eldrift. Fjärridentifiering innebär att utomstående ska kunna övervaka drönaren, ungefär som för den bemannade flygtrafiken som har transpondrar som kontinuerligt sänder ut information om flygplanet. Kanske kommer även drönare dyka upp på den populära flygövervakningstjänsten Flight Radar 24. Geomedvetenhet innebär att drönaren ska veta var den befinner sig, till exempel med hjälp av GPS eller Galileo-satelliterna, och kunna varna den som är fjärrpilot om man flyger någonstans där man inte ska. C2 innebär mindre än 4 kilo i vikt, max 120 meters höjd över marken, den ska ha låghastighetsläge om den saknar vingar, fjärridentifiering, geomedvetenhet och den ska ha eldrift. C3 innebär mindre än 25 kilos vikt, mindre än 3 meter karaktäristiskt mått, max 120 meters höjd över marken, fjärridentifiering, geomedvetenhet och den ska ha eldrift. C4 innebär mindre än 25 kilo, den ska inte kunna styras automatiskt och den ska ha eldrift. C5 är som C3 men utan krav på höjdbegränsning och geomedvetenhet och med krav på låghastighetsläge. C6 är som C3 men utan krav på höjdbegränsning, geomedvetenhet och eldrift och den får gå i max 50 meter per sekund. De här klasserna är så nya att det ännu inte finns någon drönare på marknaden som uppfyller kraven eftersom alla tekniska standarder för hur man ska testa dem inte hunnit bli klara än. Om man redan har en drönare eller köper en drönare nu så gäller övergångsregler. Men när perioden med övergångsregler är slut, 31 december 2022, så måste drönare som säljs vara C-klassade, annars blir användningen av dem kraftigt begränsad. Till exempel att man måste söka tillstånd varje gång man ska flyga eller bara flyga på modellflygklubb. De första C-klassade drönarna väntas komma ut på marknaden strax innan övergångsreglerna går ut, alltså i slutet av 2022. Så mycket om själva drönarna. Hur ser det då ut för de som ska ansvara för drönarna och flyga dem? För varje drönarflygning finns en ansvarig operatör och den som flyger drönaren kallas fjärrpilot. Operatör och fjärrpilot kan vara samma person. Som operatör och fjärrpilot så flyger man i olika kategorier och underkategorier där riskerna och kraven på utbildning och tillstånd varierar. Huvudkategorierna kallas öppen, specifik och certifierad. Lite förenklat kan man säga att i den öppna kategorin körs vanliga kameradrönare som en fjärrpilot hela tiden har ögonen på. I den specifika kategorin kommer den stora tillväxten av mer automatiskt styrda drönare hamna. Och i den certifierade kategorin hamnar en del specialfall med extra höga krav. I den öppna kategorin får man ofta flyga utan att begära tillstånd.
Där är begränsningarna störst och risken lägst. Det enda som krävs är ett drönarkort och en registrering som operatör. I den öppna kategorin måste man hela tiden se drönaren. Den får inte flyga högre än 120 meter över marken och drönaren får inte väga mer än 25 kilo. Det finns 3 underkategorier i den öppna kategorin: A1, A2 och A3. A1 innebär att man ska använda en C0 eller C1 drönare. A2 innebär att man kan använda C0, C1 eller C2 drönare. De får vara som närmast 30 meter från människor i sidled eller 5 meter i låghastighetsläget. A3 innebär att man kan använda C0, C1, C2, C3 eller C4 drönare och de får vara som närmast 150 meter från människor i sidled. C5 och C6 drönare får man alltså inte flyga med i den öppna kategorin. Drönarkort tar man enkelt online på Transportstyrelsen och kostar idag 130 kronor. Man behöver också registrera sig som operatör för att få flyga, vilket kostar 50 kronor per år i registerhållningsavgift. För att ta drönarkort så ska man klara av ett onlineprov och det finns utbildningsmaterial tillgängligt. Det finns 2 olika nivåer på drönarkort. Det är enklare för A1 och A3. Också A2 där utbildningen och provet är något mer omfattande. Till exempel så ingår lite meteorologi. Tar man A2 så ingår A1 och A3 på köpet. Ett exempel på vad man lär sig när man tar drönarkort är att här i Torsby där jag bor så får man till exempel inte flyga drönare inom en 5 km radie från flygplatsen om man inte upprätthåller dubbelriktad kommunikation med trafikinformationstjänsten eller tornet som det kallas populärt. Ofta är dock trafikinformationstjänsten inte bemannad så då går det alltså inte att flyga sin drönare överhuvudtaget. Jag skulle tro att många inte känner till sådana här begränsningar innan de tagit drönarkortet. Man får alltså inte flyga drönare om man inte har drönarkort, men det finns undantag. Om drönaren är mycket lätt och tänkt som leksak för barn upp till 14 år, vilket ska framgå på förpackningen, så krävs inget drönarkort. Om de krav som ställs i den öppna kategorin inte kan uppfyllas så gäller i första hand att man ska söka tillstånd inom den specifika kategorin. Det finns i dagsläget 3 tillståndstyper i den specifika kategorin. I de 2 första så söker man tillstånd flygning för flygning, till exempel om man ska flyga utom synhåll. Om drönaren flyger riktigt långt bort från fjärrpiloten så kan det vara så att det inte räcker med direkt radiokommunikation. Då är det möjligt att använda till exempel 4G-nätet eller låghöjdssatelliter för att upprätthålla kommunikation med drönaren. För den 3:e tillståndstypen, LUC, så innebär det att man visar upp att ens organisation har en sådan säkerhetskompetens att man får lov att ge sig själv tillstånd för flygningar. Det är troligtvis inom den specifika kategorin vi kommer se en kraftig tillväxt eftersom det är här det blir möjligt att driva en kostnadseffektiv drönarverksamhet där det i förlängningen inte krävs en fjärrpilot per drönare. Antingen kan en fjärrpilot övervaka flera drönare samtidigt eller så blir det mer eller mindre helt automatiserat där drönarna utför sina uppdrag och kontrolleras av olika system. Detta öppnar till exempel upp för transporttjänster med drönare som är svåra och dyrare att göra inom den öppna kategorin eftersom fjärrpiloten hela tiden måste se drönaren. För den som är fjärrpilot inom den specifika kategorin så räcker det inte med ett vanligt drönarkort. Särskild utbildning krävs, vilket Trafikflygskolan på Lunds universitet snart blir först i Europa med att kunna erbjuda. Om flygningen som ska göras inte uppfyller reglerna i den öppna eller specifika kategorin så ska ansökan göras till den certifierade kategorin. Här handlar det till exempel om mycket stora drönare, flygning över folksamlingar eller persontransport. I dagsläget gäller samma regelverk som för bemannad flygning inom den certifierade kategorin. Utöver själva drönarna och regelverket för vilka utbildningar och tillstånd som krävs för att få flyga dem så finns det ett begrepp som är centralt för att det ska bli möjligt att ha en omfattande drönartrafik. Det heter U-Space och nu tänkte jag försöka mig på att förklara vad det är. När många flygplan trängs i samma luftutrymme så ser flygledare till att hålla flygplanen väl separerade så att kollisioner undviks. Snart kommer vi ha många drönare i luften som i många fall flygs utan en mänsklig pilot som hela tiden håller ögonen på dem. Hur kommer det att fungera? Lösningen kan i alla fall inte bli att anställa fler flygledare som manuellt ska kolla koll på
kommunicera med och separera alla drönare. Det skulle bli ohållbart att hantera så många flygfarkoster på det sättet. Det pågår ett febrilt arbete inom EU för att få U-Space på plats, vilket är en mer automatiserad flygledning, särskilt utvecklat för att drönare och befintlig flygtrafik ska kunna nyttja samma luftrum på ett säkert och kostnadseffektivt sätt. I U-Space ser ett antal U-Space-tjänster till att det inte sker några kollisioner. I EU ska reglerna för U-Space börja tillämpas 26 januari 2023. Transportstyrelsen bestämmer var det ska finnas U-Space i Sverige och Luftfartsverket tillhandahåller de nödvändiga U-Space-tjänsterna. Minst de här tjänsterna kommer att finnas i ett U-Space: nätverksidentifiering, geomedvetenhet, flygtillstånd och trafikinformation. Redan i oktober 2022 så kommer vi förhoppningsvis kunna se en demonstration av U-Space-tjänster när svenska Katla Aero ska upp och flyga mellan Linköping och Norrköping i forskningsprojektet Chorus-Xuam. Som sagt, det här är ett ganska snårigt ämne, men jag hoppas att det gav dig någonting. Tack så mycket för att du har tittat och vi ses i nästa video.